Välkomna alla till det här lilla mötet mellan president Nixon och Marilyn Monroe. Nixon verkar vilja bjuda på en kopp kaffe där var. Marilyn Monroe vill bjuda på, vågar jag inte ens tänka på. Marilyn och Nixon har ju genomgått en lång metamorfos innan de kom upp på väggarna här. Men jag var med när de här bilderna skapades. Så jag tänkte berätta lite grann hur de kom till innan de förvandlades till dessa måleriska konstverk. Att Nixon blev en figur för Chatham att jobba med var ju ganska självklart. Han hade ju redan 1995 gjort en tavla i Norge som går under namnet Vietnambilden. Som var hans svar på, eller hans version av Edvard Munchs Skriet. Den ställdes ut på i en glasmonter som norska unga konstnärssällskapet hade. Och där ställde man ut månadens bild. Det ställdes ut en ny bild varje månad, en ny konstnär fick ställa ut. Och när det blev Chartons tur så ställde han alltså ut det här skriet. På långt håll så såg man bara en stor röd mun. Och gick man närmare så såg man att det var lite bokstäver inne i munnen där då stod det Vietnam. Och tittade man lite närmare så var det en liten babydocka. Sönderbränd, sönderslagen, blodig. Och det här var alltså Chartons protest mot USAs bombningar, napalmbombningar i Vietnam. Napalm är ju alltså bensin i geléform och får man det där på sig så kan man inte få bort det förrän det brunnit klart. Ganska otäck sak. Och Chartan var ju väldigt medkännande i alla människor så han reagerade starkt på det där. Så han det var hans sätt att protestera och nu var det ju så att Norge var ju då och är fortfarande med i NATO. Så att det blev ju en väldig kalabalik om den här tavlan och den blev sönderhuggen med en yxa och så vidare. Men Chartan fortsatte ju med sitt engagemang för Vietnam när han kom till Sverige. Han tillsammans med Robert Jeppinen ställde han ju ut på Galleri Observatorium där Robert Jeppinen bland annat plastade in Chartan när Chartan låg på golvet insvept i tygtrasor och en Lyndon Johnson-mask. Då var ju alltså Lyndon Johnson president i USA och ansvarade för dessa napalmbombningar. Och den där Lyndon Johnson-dockan som blev av den här inplastningen, den använde Chartan i olika sammanhang, i olika demonstrationer, performance och så vidare. Men sen försvann Lyndon Johnson och istället kom Nixon. Det stod en bild av Nixon och jag tänkte, nej men det här är inte riktiga Nixon. Man skulle bara äta bönor och ris. Och man skulle inte dricka kaffe. Och det var ett problem för mig. Jag smög och drack kaffe på kaféer. Men de såg det. Eller i alla fall frågade de. Du ser så spidad ut. Har du druckit kaffe nu igen? Så det blev ett problem för mig. Och samtidigt var det Nixon i alla tidningar. Och så det var de två sakerna där som jag var upptagen av. Så därför ringde jag Gevalia för att få en bild av deras kaffeaffisch. Och så ringde jag amerikanska ambassaden och bad för en bild av president Nixon. Och sen klippte jag ut koppen och handen. Och la den på president Nixons bild. Och det blev perfekt. Jag behövde inte filtrera eller någonting. Och då fattade jag det att mina idéer var bra. Och då var det naturligtvis självklart att Chartan skulle vända sin energi till den mannen och se till att det blev fred i Vietnam. Så han behövde ju någon slags bild på Nixon så han ringde till amerikanska ambassaden och frågade om de hade någon bra bild på Nixon. Ja, jo, vi har
Vi har två versioner. En som man är tänkt som väggversion i stort format 60x70. Och sen har vi en mindre version som är tänkt att stå på skrivbordet i en liten ram. Vilken vill du ha? Jag vill ha bägge, sa Kjartan. Ja, men vad ska du ha? Varför vill du ha det? Jag tycker han är så snygg. Så han fick den där bilden. Så en dag när jag kom dit och så satt den här Nixon-affischen på vägen. Då utan kaffekopp fortfarande. Och Kjartan han meckade en braja. Och vi rökte på där och försökte hitta på vad vi skulle göra med den där bilden då. Och då tyckte ju Kjartan då under detta rus att det vore ju bra om man bjöd Richard Nixon på en fredspipa. Som indianerna brukar göra. Ja, vi kom inte så mycket längre på det. Jag åkte hem och ett par dagar senare så kom jag tillbaks. Och då hade Nixon fått en kaffekopp, en hand med en kaffekopp. Och den var rätt storlek, rätt färg, rätt ljussättning. Och jag tänkte, har han anlitat någon fotograf och fotograferat det här i någon studio? Och sen låter jag förstora upp den i exakt storlek och plåtat med exakt samma ljussättning. Det måste ha kostat. Hur kunde han hinna det liksom på ett par dagar? Och hur har du gjort så här? Kosmiskt, sa jag. Kosmiskt. Jag tiggde en affisch av min mjölkhandlare här nere på hörnet. En Gevalia reklamaffisch. Och när jag klippte ut handen på tjej, en tjej, en kvinnohand faktiskt, så passade den alltså perfekt in. Rätt storlek, rätt färg, rätt ljussättning. Så den var bara smacka på det. Så, ja. Det var så kosmiskt att det var liksom inte mycket mer att säga om den saken. Även om jag liksom inte förstod varför han skulle dricka kaffe. Var. Jo, men då menar Kjartan på att här i Sverige så röker vi inte fredspipa utan vi resonerar över en kopp kaffe om saker och ting. Det är liksom vårt sätt att skapa vänskap med varandra. Man kan ju liksom inte vara fiende med den som man sitter och dricker kaffe med. Man liksom, det är ett sätt att kommunicera och få kontakt med varandra. Så, och sen hade ju Kjartan kommit fram till att han ville ju göra den här som en reklamaffisch för Gevalia. För Gevalia hade precis sålts till ett stort amerikanskt företag. Så det var inte längre svenskt heller. Så, att, så det var liksom Nixon som skulle bjuda oss på kaffe på något sätt. Ja, men vad ska jag göra med den då? Liksom, jag trycker upp den. Så han, ja, herregud, så stora fisk. Det kommer ju kosta jätte, det kommer ju kosta 10-20 000. Det har ju inte du. Att det ordnar sig, så han sa. Ja, visst det. Och trodde att det där kommer jag aldrig gå. En vecka senare ringer Kjartan. Nu är det klart. Affischerna är här. Och jag åker dit mycket riktigt. Ligger en hel bunt med affischer. Och så står det. Moderna museet. Öppet alla dagar. Varför står det så här? Jo, jag tog reda på vilket tryckeri Moderna museet anlitade. Och så åkte jag dit och sa att jag ska ha en utställning på Moderna museet. Och de hjälpte honom att sätta upp den där Moderna museet öppet alla dagar och tryckte upp affischen. Kjartan gick och kom och hämtade affischerna och räkningen skickades till Moderna museet. Så klarade han den utgiften. Men Moderna museet var inte så glada över det där. Så Karl Derke skrev ett brev till Kjartan att han inte fick distribuera den där med Moderna museets namn på. Och det där var ju bara ett sätt att få en finansiering av trycket egentligen. Så att Kjartan gick lydigt ner till tryckerinärheten och skar bort det här. Så han fick bara liksom Nixon-affischen. Men samtidigt så kom han på att de hade en väldigt avancerad skärmaskin automatiskt. Man kunde ställa in i olika vinklar. Så de hjälpte honom att skära upp de här affischerna, vissa buntar, i olika delar. Så han kom därifrån med massor med pusselbitar. Som sen blev de här Nixon Vision-collagen. Så de har faktiskt inte
de här som är geometriska är liksom inte handklippta, utan de är körda i skärmaskin. Så han hade liksom en hel hög med sådana pusselbitar som han kunde pussla med. Ja, sen utvecklade han ju där ju vidare, och det blev ju screentryck och det blev film och det blev det ena med det andra. Och sen blev det ju Watergate-skandalen och Nixon blev ju avsatt. Och då hade ju Chapman gjort sitt Nixon-pass, som jag hjälpte honom med också att göra. Och då fick Chapman lite dåligt samvete, att han kände liksom att han var ansvarig för att hans voodoo-shaman sönderklippningar och sådär hade påverkat det där. Chapman var beredd att skicka passet till Nixon så han kunde fly till Sverige. Och då hade ju Chapman tänkt att då åker han över och blir president istället. Men, ja. Men det blev ingen av det. Men ja, det var så i varje fall Nixon-bilden kom till. Och sen utvecklades den då på massa olika sätt. Bland annat då med skrintryck och måleri och även tygtryck och allt möjligt. Och samma metamorfos har ju även Merlin genomgått. Men kan man ju tycka att det är ganska stort hopp mellan Richard Nixon och Merlin. Att han liksom men historien bakom varför hur Merlin kom till var ju så att Chapman hade fått ett pris från Kungliga Konstakademin. Och de ville att han skulle hålla tacktal under middagen där. Och kungen och drottningen skulle komma och dela ut. Och han tänkte kungen och drottningen, då och det är liksom Gustav III som instiftade Kungliga Konstakademin. Så att han tänkte, jag kommer dit som på hålletalet som Gustav III. Så han gick till en maskeradfirma och frågade om de hade någon Gustav III maskeradutstyrsel. Men det hade de tyvärr inte. Så han botaniserade där bland annat vad de hade annars och hittade sin Merlin-peruk. Så den använde han under tacktalet där. Och sen blev han så förtjust i den där peruken så han gick omkring med den dagligen i stort sett. Och så ringde han mig och sa att jag vill att du ska ta en bild på mig. Så jag kom ut dit och där han hade sin ateljé ute i Ulriksdal på gamla militäranläggningarna där. Jag kommer dit så kommer ut en gammal dam med peruk och förkläde. Ja. En diskborste. Ja. Det var Chapman. Ja, då ville han att jag skulle fotografera honom som Merlin. Och att vi skulle göra en pastisch eller parafras på Andy Warhols Merlin. För Chapman har ju alltid hävdat att han, man frågar honom, är du konstnär? Nej, jag är inte konstnär, jag är bara konst. Och det var inte så bara, och det var en av dem, jag gick ju, jag var ju elev hos Chapman kan man säga. Jag hade sökt in till konsthögskolan och fick jag brev därifrån att jag inte hade kommit in, så jag gick ju till Chapman och ja, jag har kommit in. Oh, men grattis, Chapman. Vilken tur, de hade bara förstört dig. Du kan få gå som elev hos mig istället. Så istället för att gå 5 år på konsthögskolan så gick jag 5 år i Chapmans högkonstskola istället. Så då menar Chapman på att Andy Warhol gör ju konst av människor liksom. Han tar ju liksom ja, Marilyn Monroe och Ingrid Bergman och de liksom från början är de då filmstjärnor eller någonting annat, men de blir konst liksom i Andy Warhols händer. Och på något sätt så, eftersom Chapman ansåg sig att han var konst redan så att säga, så vill han ha en anknytning till Andy Warhol.
Och både Andrew Warhol och Marilyn var ju döda då också. Så där bilden var på något sätt också ett sätt att hur skulle Andrew Warhol göra en Marilyn-porträtt idag och hur skulle Marilyn se ut? Hon skulle vara lite åldrad då, om man säger så. Så jag tog den, jag försökte komma ihåg hur den där bilden såg ut och det lyckades ganska bra. Och ja, sen har ju den blivit skrintryck och tygtryck och Kjartan tryckte, gjorde även, lät sig upp både kostymer och en burka har han gjort också. Han tyckte de var så tråkiga svarta. Så han tyckte det skulle vara lite färgglatt, så han har tryckt upp en burka för han ville med Marilyn Monroe-ansikten på, för han ville ge burkan ett ansikte. Men ja, det blev ingen massproduktion av det, men den är väldigt fin. Ja, och de här målningarna är ju liksom, Kjartan har gjort väldigt mycket performance och happenings och sådär. Men man ska komma ihåg att Kjartan började som målare. Han gick ju på konsthögskolan under Rodes ledning. Och Rode ansåg ju att Kjartan var en av hans bästa elever. Så att Kjartan hade ju liksom en färg- och formbakgrund som genomsyrade hans verk. Och även om han var nyskapande på många sätt så hade han ändå den här måleritraditionen långt inne i sig som man kan se på de här verken som sitter här. Ja, det var liksom ungefär vad jag ville berätta om hur det har, de här bilderna uppstått. Sen har de som sagt var utvecklats och transformerats och till slut har de hamnat här hos Kent Wilenius. Och jag kan bara säga att, som Kjartan brukar säga, mottag konstens välsignelse.